Välkommen till Världsjournalen. Här hittar du det senaste, nördigaste som har med Kiss och deras vänner att göra. Och det har hänt massor i veckan. Vi ska prata om rättegångar. Vi ska prata om obskyr tysk-amerikansk tv-historia med Mark St. John. Vi ska prata om 1980 års viktigaste tillfälle. Eller hur var det nu? Vi ska även prata om konstiga köttyxor och självklart vad vi själva har gjort i vår poddvärld på Let Me Know-podden. Men vi börjar från början skulle jag vilja säga. Det här handlar om att i torsdags den 11 juni då var det dags för Gene Simmons och Paul Stanley att väljas in ihop med Taylor Swift och lite andra fantastiska musiker i Songwriters Hall of Fame. I samband med det här så gjorde herrarna en stor intervju i CBS morgonsoffa där de pratade öppet om hur de var som unga hoppfulla låtskrivare som inte var riktigt säkra på varandra men insåg att de var much stronger together. De beskrev sig själva som äkta produkter av den amerikanska drömmen. Och vi kollar väl lite grann på vad herrarna har att säga. The chemistry between these two guys is unlike ours. Well, wait a second. Let's talk about chemistry because that's what creates great songs. Yeah. And I want to start with Rock and Roll All Night because we just mentioned it, and it's one of the reasons you got into the Songwriters Hall of Fame. The story is your record label went to you and said, "We need an anthem," and you didn't even know what they meant? No, well, we never heard that word. They didn't ever exist. The people didn't know rock anthems, and fortuitously, the head of the record company said, "You need an anthem." He said, "What does that even mean?" And he said, "You need a song like Sly and the Family Stone, dance to the music. I want to take you higher." So I went back to the hotel. We both went back, and I sat in my room, and I thought, what encapsulates this? And I thought, it's a song of empowerment. Yeah. I want to rock and roll all night and party every day. Knock on Gene's door. I go, "Gene, I have something. What do you think?" And Gene goes, "I have a song called Drive Me Wild." Right. He had a verse and you had a Drive chorus. Me Wild, Yeah. I'll drive you crazy. It's actually about a car as a sexual, it's morning TV. Yeah, please. Please, Gene, don't get me in trouble. So you're done. So we stuck those two together and presto changeo. We've been playing that longer than anybody in the studio has been alive. Ja, från finkultur till merch-galenskap. Kiss har ju tidigare prånglat ut allt från Kiss-kistor till tarotkort och nu tar man det till en helt ny nivå. Företaget Studio Forge har tillsammans med knivtillverkaren Dahlstrong precis släppt en Gene Simmons Hellfire Demon Axe. Och vad är då det här? Jo, det kan jag berätta. Det är en massiv, brutalt detaljerad köttyxa komplett med ett utställningsställ. Den är fylld av spännande detaljer som till exempel Sammy the Serpent. Och för er kära Kiss-fans så kan ni nu förhandsboka den här. Ni som känner att ni behöver en demonisk köttyxa i köket. Priset, ja det är 11 000 spänn och vi låter väl förstås företaget själva få berätta en liten stund. If we were going to step into music, it could only be one band. Kiss is the band that basically said, subtlety is overrated. They turned performance into identity, excess into art. That's the same energy we bring into the designs with Studio Forge. It's the collage of Kiss history. We wanted to capture this all-encompassing homage to Kiss, the stagecraft, the props, the instruments, all in its own culinary-focused way. Of course, it had to be a cleaver, which in this case we've disguised as an axe. But it's also a bladed displayable collector's piece. So we integrated Sammy the Serpent, guarding the meat axe as a stable display stand. It's both aspirational in terms of the role play, but it's also a functional tool, and the quality and the weight of it, it's like you're holding a heavy metal instrument. It just screams rock and roll.
There's a level of craftsmanship here that feels closer to art or museum work than typical collectibles. That's exactly the point. While you can pick it up and use it, we wanted to create something that looks like it belongs behind glass, on display, and out of reach. This is a one-time only tribute to 50 years of rock and roll. They are collectible, they are scarce, but they're also really hard to make, which is fitting because we only made 650. We made this for the fans who grew up air guitaring in their bedrooms, heading to concerts, collecting tickets and memorabilia. If I had to sum it up, this whole thing, in just one word, it would be epic. Nördfakta utlovade jag. Ja. 1989 så hade Knight Rider-stjärnan David Hasselhoff en stor hit med singeln Everybody Happy från plattan Looking for Freedom. Ni känner igen den här. Men vad är det vi ser i musikvideon? Och vem är det som river av ett Animalize-kompatibelt gitarrsolo mitt i tysk plastpop? Jo, vår bortgångne vän Mark St. John. Och vi ska ta en titt på den här, men ha i bakfickan att det råder delade meningar om huruvida Mark faktiskt spelar det här solot eller om han bara har anlitats som en hyrd rockstjärna med mime shred snyggt i solot. Oavsett så är det här en makalös kulturkrock. Gene Simmons och bilolyckor, man kanske inte ska dra någon parallell med det, men nu har paret Gene och Shannon Tweed blivit stämda. Det handlar om en bilolycka på Sunset Boulevard juli 2024 då en man i en Tesla påstår att paret kraschade in i honom och kräver nu stora summor för inkomstbortfall och chock mot nervsystemet. Gene satt inte ens i bilen och det rörde sig om, enligt Shannon, en mikroskopisk skråma i lacken. Och mannen var supertrevlig vid olyckstillfället. Shannon menar då krasst att mannen måste ha insett vems bil det var de krockade med. Och vi får se var stämningen slutar någonstans. Ja, och nu ska vi till Tjeckien där Tommy Thayer medverkar. Både i en låt och en kommande rockfestival. Han har då gästat den tjeckiska popstjärnan Ben Kristova på den nya rocksingeln Bike Rock. Tommy har också varit med och skrivit låten och det här är ingen studioprodukt därför att Tommy själv har varit med på en rockfestival som heter Rock for People som ägde rum nu i helgen. Vi får se om vi har film till det här till nästa Bandjournalen. Kalenderbita faktan här är att Tommys partner Vivian, och förlåt redan nu alla ni som har tjeckiska som språk, Kubikova, som är dotter till den bortgångna tjeckiska rocklegenden Richard Kubik från bandet Turbo. Och Turbo har vi pratat om tidigare. Tommy rör sig numera väldigt naturligt i den tjeckiska rockmyllan. Och men vi lyssnar väl lite på låten då.
Och så ska vi gå och ta och gräva lite grann i en bok som vi faktiskt har pratat om. Och det handlar helt enkelt om Ken Sharps bok om Destroyer-eran. Och det så har Amazon sänkt boken, eller nej, de har inte sänkt boken, de har sänkt priset på boken. Just nu kostar den, när jag talar in det här, 374 spänn. Och den har legat på någonstans mellan 500 och 600 sedan förut. Men det har också kommit detaljer om innehållet och vi pratar om Marlon Brandos betydelse för Destroyer-plattan. Det handlar om sanningen bakom Paul Stanleys krossade favoritgitarr och en vadslagning som ledde till födelsen av hela Kiss Army. Alltså, det finns mycket att prata om och det finns mycket i den här boken. Sen så har vi ju nästa generation med rockmusiker. Jag pratar förstås om Nick Simmons och Evan Stanley. Deras tredje singel kom för ett tag sedan och det är Cellophane. Och eftersom den finns med på Berns heta listan, eller heta Vax snarare, så tar vi väl helt enkelt och spelar lite grann ifrån den. Och debutalbumet som den här ligger på, Dancing While the World is Ending. Spännande titel. Den släpps preliminärt den 28 augusti och det här är 60-tals psykedelisk pop till stora bitar med starka Donovan och Crosby, Stills & Nash-vibbar. Ja, jag är otroligt nyfiken på vad som mer kommer komma från den här plattan. Eller blivande plattan. Och sen så ska vi prata om Battle of Giants som flyttas till 2027. Och vi kan ju redan historien om att Maximteatern gick i konkurs. Där skulle då The Battle of Giants ha ägt rum. Där vi har bland annat Alex Bergdahl och en hel del annat gött. Men nu har Glickman & Marks fixat en ersättning. Ta fram kalendrarna för att vi pratar istället om hösten så pratar vi nu om lördagen den 16 januari nästa år. 2027 alltså. Och ny plats är Södra Teatern. Och det finns en fördel med det och det är att det får plats mer folk där inne än på Maxim. Det kommer skickas ut nya biljetter ifrån Tixter och ja, yay, säger jag bara. Och sen så ska vi ta och titta på vad har vi på Let Me Know-podden gjort för någonting sedan förra veckan. Och den nya podden som har kommit, den handlar om monster i serien Finding the Roots. Och det som Paul pratade om 2012, det var ett löfte om no fillers, no ballads. Och lyckades verkligen bandet det här? Det tar vi och gräver i. Och även så kommer vi prata om någonting som heter Loudness War. Vi kommer gå på djupet med en platta som splittrade både kritiker och fans. Vi kommer prata om någonting som heter Brickwall mixning. Och varför låter plattan så förbaskat högt? Och vad är egentligen en 20 på rodskalan om lyssningsupplevelsen? Och vi kollar verkligen om dogmareglerna utan externa låtskrivare och spökmusiker tedde sig och hur Tommy Thayer och Eric Singer klev fram och cementerade sina platser i Kiss. Så att, ja, ni har något att se fram emot om ni inte redan har lyssnat på den förstås.
Jag säger som vanligt tack för den här veckan. Håll i blixtarna. Vi syns snart igen.